Hej, hej. Idag så ska det handla om fastigheter, om entreprenörskap, om hur man bygger miljarder och vem kan vara lämpligare att tala om detta med en Erik Pålsson som ju har kallats fastighetskung under en följd av år. Men nu är han faktiskt hotad av andra. Det verkar vara väldigt lätt att tjäna pengar på fastigheter. De går som tåget på börsen. Och det pratas ju väldigt mycket om fastigheter, om bostäder, om bostadsbrister. Det byggs inte, om hushållens skuldsättning, låga räntor. Och Erik, du är definitivt i rätt bransch just nu, eller hur? Är det inte så? Ja, det är man i olika tider i tidshorisonter beroende på om man är vid rätt tillfälle och rätt läge. Mm. Och det är ju som vi säger fastigheter, det är läget. Mm. Då kan det bli vettigt. Mm. Du har precis passerat 70. Du har byggt upp en miljardförmögenhet och ett fastighetsimperium. Du har precis separerat från din brorsa Mats kan man väl säga. Ni har delat upp det här renodlat i Peab, byggdelen. Och din fastighetsdel, har du lyckats fullt ut? Jag vill säga det att lyckas, det kanske man säger man gjort i vissa delar. Vissa delar har inte varit så lyckosamma, men i huvudsak har det gått bra. Vi har duktiga medarbetare och vi har tiden med oss. Mm. Jag har hållit på nu i 53-54 år. Mm. Som entreprenör. Jag tycker det har varit himla roligt och vi har kul. Om vi bara ner oss i egenskaperna hos dig, jag förstår ju att du har bra folk omkring dig. Det ingår ju så att säga i professionalism. Men om vi bara ner oss i dig och dina egenskaper. Varför har du nått dit du har? Jag har haft lite tur i livet. Och ibland så... Har du haft lite tur eller haft en jäkla flax? Jag vill inte säga det, men det är väldigt många som har lyckats. Det gäller ju bara att vara på rätt plats för rätt tillfälle och vi har väl lyckats med det. Och sen tycker jag det är roligt det jag håller på med. Man måste tycka det är kul att göra affärer och det har jag alltid gjort. Och därför så emellanåt så har det blivit en annan bra affär. Mm. Men Erik, du tycker inte bara det är kul att göra affärer. Du är fullständigt upptagen av att göra affärer. Ja. Eller hur? Jag har väl varit den personen som har älskat affärer och det gör jag fortfarande. Och jag känner liksom ingen belastning i affär. Du studsar upp fortfarande på morgonen. Absolut. Månaderna. Kommer det en fågel som vill träffas och diskutera så givetvis så ställer jag upp. Mm. Om det är söndag eller kväll, det spelar ingen roll. Och om du sitter hos shrinken nu och ska beskriva den här besattheten, för det är det ju. Vad är beståndsdelarna i den här affärsbesattheten? Man måste vara intresserad av affär. Jag läser mycket om business och följer med utvecklingen i huvudsak i det område vi jobbar, Skandinavia, men också i världen. Och man lär sig hela tiden. Livets skola är oerhört viktig. Man kan läsa hur mycket man vill och så vidare och gå på vilka skolor som helst. Man lär sig inte att göra en bra affär om man inte har det i blodet och känner för det här. Är det revansch, ett omättligt bekräftelsebehov? Nej, det är inget bekräftelsebehov. Det bara rinner fram idéer och tankar. Och så testar man dem, ser passar det inte. Och så flyttar man de här positionerna och schackpjäserna och sen annan trillar ner på rätt plats, på rätt tillfälle. Du började med att plocka sopor på Bjärehalvön för ja, det var, 55 år sedan. Det är inte fel att jobba med sopor. Det har ju visat sig många fina företag har blivit stora fina företag på sopor, på renhållning och så vidare. Om vi då tar den 55-åriga resan från sophämtning på Bjärehalvön till Sveriges fastighetskung. Hur har den präglat dig som människa och förändrat dig som person? Jag vill inte säga förändra så mycket som person. Jag tycker jag är samma person. Jag kan ta vilken människa i hand som helst. Jag älskar andra människor att träffas och prata i olika sammanhang. Så jag har inte förändrat så. Men det är klart att man har ju fått en utbildning genom att vara inne i olika saker och känna på saker att det är rätt och hitta de rätta lösningarna. Det är väl det som är tävlingen, att hitta de rätta tankarna och rätta lösningarna. Om du skulle ge råd till 16, 17, 18-åringar idag, kan du det? Ja. Lyssna. Gör det då. Lyssna. Ta reda på saker och ting. Tala med Lennart. Han har många kontakter. Tala med den och hitta det här. Och sen samla ihop det som jag tycker är bäst och sen försöka bygga på det. Var aldrig stor. Bygg på dig själv. Bjud på dig själv. Kostar ingenting. Och jag går ofta på skolor och håller föredrag och ger då ungdomar lite tankar och lite det. I början så tittar de så här lite misstänksamt. Men sen lyssnar man.
För det är oerhört värdefullt att lyssna på andra människor. Som men först varit... tänker de, vad är det där för trist gubbe? Ja visst, tycker de har snackat affärer. Hur gör du för att bryta dig igenom den ballen? Jag bryter igenom att göra den här, det här roligt, den här saken trevlig. Tala om att om du vill nu göra, bygga då en klädbutik, en tjej. Om du gör CEO så, bygger det och det och det, så kan det bli jättetrevligt. Trivsamma lokaler. Du kan finna trivsamma människor. Och det är ett bra läge. Och sen, naturligtvis, måste du se till så att du har debit och kredit med dig. Och då börjar man med misstänka. Vad menar du med det då? Jo, det är klart det måste gå ihop. Annars kan du inte driva verksamhet. Mm. Och lite så här, enkelt. Försöka att inte göra det så komplicerat. Utan göra det enkelt, trevligt, glatt och kul. Mm. Och det har jag. Mm. Och det är också, har varit en tid ganska enkelt att tjäna pengar på fastigheter. Din polare Sven-Olof Johansson, som är en annan miljardär, färgstark sådan, säger ju att det är skitenkelt att tjäna pengar på fastigheter. Det är inte svårt att tjäna pengar. Det är mycket svårt att hålla i pengarna. Och det är det många som går bet på. Alltså hitta lösningar och tjäna pengar, det tror de flesta kan göra. Men det är just att hålla i dem, placera dem rätt och se till så de, man har stabilitet i det man håller på med. För att ta då Johansson, som ju är i din nivå i stort sett förmögenhetsmässigt, men som ett tag hade miljardskulder och var riktigt på dekis. Har du varit i sådana här riktigt djupa vågdalar där det har varit kris rent av? Oh ja, många gånger. Berätta. 90, 89, 93, då var det ju riktigt kris i världen, kris i Sverige. Vi hade kris i alla företag, men vi hade då en plan, jag och min bror som sa det, att vi måste gå igenom det här. Vi kan inte bara sitta ner och vara rädd och inte våga ta beslut, utan vi sa vi måste leta. Och då letar vi projekt, jobb och goda medarbetare. Mm. Och på det byggde vi upp ett hundratal småföretag som då växte som plantor, och på det sättet så kunde vi överleva den här. För då var det tufft, riktigt tufft. Då blev jag upplokaliserad till Stockholm, som man uttryckte sig, hemma i mina bygder. Jag växlade kronan och fick... Och det var ett straff för en... Straff, jag inte så här, men min bror han växlade kronan och jag fick kronan och skulle vara 2 år i Stockholm, och nu är det 23 år sedan. Och jag är kvar fortfarande. Jag trivs jättebra här uppe. Du nämnde ju din bror här. Vi kanske ska nämna då att det är ju Mats Pålsson, och det var ju Peab, bygg-Peab, som ni började bygga upp tillsammans. Ja. Ni är rätt olika, du och brorsan. Han var mycket intresserad av produktion och jag var intresserad av alltså, affärer. Och på den kombinationen så fungerar vi bra ihop. Och alltid jobbat bra ihop. Men jag har hållit och köpt upp fastigheter, vi har förädlat, byggt om och lagt det på lager i de tillfällen vi hade lite att göra på produktionen. Fanns det någonting knepigt, någon rivalitet att slå sig ihop med brorsan så tajt som du gjorde? Klart som 17, vi hade bara diskussioner, det kommer man aldrig ifrån som bröder. Men då får man fightas lite, brottas lite och sen hittar man varandra och sen säger man okej, nu kör vi vidare. Vem vann för det mesta när ni brottades? Det varierar. Ibland vann han och ibland vann jag. Det är det så fortfarande? Vi var rätt envisa båda två. Jag vet inte vad det är. Vi har inte testat den sista 20 åren. Men innan kunde vi brottas ibland när det behövdes. Och nu har ni ju separerat faktiskt på ett mycket tydligare sätt. Vi har förberett ett generationsskifte. Vi har gjort en generationsväxling. Vi bestämde att vi ska göra detta så länge vi är pigga och friska och vet vad vi gör. Och det är vi glada vi har gjort. Vi har hållit på i 10 år nästan innan vi hittar de rätta pusselbitarna. Och när vi hade gjort det så... blev vi överens och vi är helt nöjda båda två. Mm. Och det känns väldigt bra. Men givetvis är blod tjockare än vatten. Händer någonting för någon så givetvis stöttar man varandra. Och det är en viktig sak att man ska vara rädd om människor och försöka hjälpa till när det är kris. Vi har ju aldrig köpt företag som har gått väldigt bra. Utan vi har köpt företag som behövt oss på något sätt. Mm. Och det har gjort att vi har kunnat... få många vänner där och medarbetare som engagerar sig helhjärtat för att vända en trend. För att ner i källaren och kommit upp igen. Och jag älskar att rädda saker som är bekymmersamma. Mm. Där är en oerhörd stabilitet när dessa företag kommer på fötter igen. För då har man hela medarbetarkåren med sig. Mm. Du började själv med relativt tomma händer, kan man säga det? Ja, kan man säga. Själv efterlämnar du så mycket stålar att X generationer Pålsson kan leva hur gott som helst framöver. Är det odelat positivt? Både rätt och fel. Jag tror man ska vara försiktig när man resonerar på det sättet. Utan jag tror att det är väldigt viktigt att familjer ser till så att kapitalet får fortsätta arbeta i företagen. Att det inte skickas iväg på olika sätt. Vi har ju sett olycksfall
både i Skandinavien och i världen som har gått lite fel beroende på att man inte hanterar kapitalet på rätt sätt. Duktiga medarbetare kan vara duktiga i det företag man lever i om de är med i en hårt styrd skola. Skulle det liksom bli så att någon kommer in och får hybrid, så kan vi väldigt snabbt göra med mycket pengar. Och det är så får det inte vara. Vi har ju ett stort ansvar genom att vi har många anställda, och då ska vi se till så att företaget står stadigt. Du har barn som tar över? Jag har två barn som är med i mitt företag. Och du är helt övertygad om att de gör det av personligt intresse och drivkraft, eller för att farsan vill? Jag säger så här, när vi började diskutera detta så var jag lite tveksam. De var unga, min son var bilhandlarpojke och min dotter höll på med växter och blommor och den biten. Men båda två har vuxit in, och idag ser båda två med i företaget, och det fungerar utomordentligt fint. Du ser inget problem med att barn tar över på det sättet? Det är ju långt ifrån säkert att kompetensen är säkerställd. Men vi har ju också mycket många andra medarbetare med som hjälper till och visar och bygger och ser till att hålla ihop det koncept och den affärsidé som jag egentligen har byggt från början. Och mina barn har vuxit in i detta. De sa till mig ibland, fastän vi kan inte prata affär varenda morgon när vi har frukost. Och då sa jag det, men det är inte, jag menar inget illa, jag tycker bara kul att ni får höra vad jag håller på med. Nu säger de, när de är vuxna, det är, vad är det, 42 och 46 år, så säger de, vi har haft mycket glädje av de här fokusmötena. Och det är kul att höra det idag. Men är det inte så att du är lite självkritiskt också kan tycka att fan, jag har nog varit rätt inskränkt som pappa? Jag var naturligtvis ibland mellanåt kanske lite tragig. Men de gick igenom det här, och de tycker det är kul att vara med i företaget idag. Och de är också delägare i företaget. Du, om vi tar då aktuell fastighetsdebatt. Den består ju av många beståndsdelar, och det är en het bransch. Det talas väldigt mycket om bostäder, om bostadsbrist, om det oerhört låga bostadsbyggandet, vad det kan bero på. Och det har kommit en företagsskattekommitté med ett förslag som vill begränsa era ränteavdrag i bolagen och så vidare. Vad gör du själv för reflektioner kring den dagsaktuella bo- och fastighetsdebatten? Jag tror att vi får inte överdriva det här. Det har ju blivit mycket debatt kring detta. För det första tycker jag att vi ska betala skatt. Tjänar jag pengar i ett land så ska jag betala skatt. Så den frågan, jag tycker skattediskussionen är inte en så stor fråga. Helt naturligt vi ska betala skatt om vi tjänar pengar. Skatten ska ju vara så rimlig så företagen kan fortsätta och utvecklas. När det gäller sedan... Vad är en rimlig skatt, Erik? Ja, det är en bra fråga. För just alltså begreppet rimlighet, det är ju det som kapitalister är rent odugliga på att hantera. Det finns olika syn i det. Det finns väldigt många som har full respekt för att vi ska betala en skatt. Vi har människor som måste tas hand om. Vi har saker som vi måste utveckla vidare. Och har jag en större inkomst än kanske du har, så tycker jag det inte är oskäligt att jag betalar mer skatt än vad du gör. Sen kan man alltid diskutera var nivåerna ligger. Men jag tycker att om jag sitter... Men är det inte nivåerna som är just avgörande? Alltså det är ju en rimlig nivå. Som skiljer en orimlig nivå. Det är där girigheten kommer in i bilden. Ja, det kallar det girighet. Kan man väl göra? Det finns väl... En miljardär som vill behålla precis varenda spänn kan man väl ändå beteckna det som girighet? Det finns de, men det finns väldigt många som ser också till att placera de här pengarna i nya utvecklingssaker och ger en ordentlig sysselsättning. Jag menar, vi har kommuner som sitter och resonerar vi kan inte höja skatten 50 öre för det och det problemet. Jag tycker det är inget problem. Jag minns jag satt i Båstad och sa... höj skatten 50 år när ni har problem med det här och det och det och det. Nej, det går inte. Varför inte det då? Och jag fick debatt i massmedia för detta. Det är ju otroligt att jag sitter och säger så här. Det tycker jag inte alls. Sen kan man ju balansera detta på ett antal år. Men får man skit av kollegor om man för den här typen av resonemang? Liksom, kommer de liksom förbanna sig? Vad fan har hänt med dig, Erik? Har du blivit sosse eller vad är det frågan om? Jag har jobbat i BFA en gång i tiden och jobbat nära Göran Persson, så jag har inga problem med det. Men möter du den typen av invändningar? Nej, det gör jag inte. För sådana som du, många tycker att det är självklart att ni ska jobba för att minimera skatten snarare. Nej, jag tycker inte jag har några problem med det. De lyssnar på det här. De har förståelse för det. De som kanske tycker att vi ska tjäna mer pengar och så vidare. Det är klart det är bra att tjäna pengar, men vi måste också vara beredda att ta de insatserna vi ska göra i samhället. Men de pengar ni tjänar och du tjänar, är det rimligt? Rimligt. Säger jag då. Ja, det har blivit så. Vi har haft lite tur. Och då kan ni kanske har gjort för stora vinster.
Jag tror inte man kan säga så att man gör för stora vinster. Utan... Alltså, vi har ju göteborgare som har blivit miljardärer, Hans Wallenstam och Erik Selin, ja, på några få år. Ja, var dumma, är inte det ett tecken på att hyrorna är för höga? Eller... Jag tror inte det ligger på hyresplanen, men de var duktiga. De lever ju i ett samhälle där de måste bygga upp sina verksamheter och de har haft investeringar på rätt ställe och rätt plats. Och tagit naturligtvis rätt stora risker. Vi ska finns inget som helst osunt inslag i den här snabba förmögenhetsuppbyggnaden? Det är en politisk fråga. Det ska inte jag svara. Jag är ingen politiker. Så feg är du inte. Jag är inte feg. Jag bara säger att det är en politisk fråga. Det menar, det finns ju olika synsätt. Skit i nu vad politikerna säger. Nu vill jag veta vad du tycker. Jag tycker det är på kort tid har ett antal svenska aktörer blivit miljardärer på fastighetsmarknaden. Är det högst rimligt eller är det lite osunt? Jag tycker inte det är osunt. Om det är högst rimligt eller det är lägst rimligt, det vill jag inte svara på. Men jag kan säga så här. De har varit på rätt plats för rätt tillfälle. Mm. Och vi vet ju hur det är med fasta egendomar. Det har jag ju sagt till dig många gånger tidigare. Att fasta egendomar kommer alltid fortsätta växa. Det gäller att vara med i tiden. Sen ska man vara på rätt plats. Men det går inte att bygga på en plats där man inte kan hyra ut lokaler och så vidare. Utan man måste ju vara på rätt plats. I dem. Är det intuition, fingret i luften väldigt mycket? Ja, det är ryggmärkskänsla mycket. Det vill jag säga. Alltså jag kan gå ut och titta på hus och så vidare och känna då i ryggen, det här stämmer. Utan att gå in och plocka in en massa handlingar och göra stora kalkyler. Det behövs inte om man är i det. Det är precis som ditt jobb. Jag frågade Anders Sharp och Hans Werthén för länge sedan. Hur fasen går det till egentligen? Det var här var på Electrolux storhetstid när de köpte hundratals företag. Mm. Hur kan man köpa liksom bolag över hela världen så här? Ja, du vet, Sharp, vi brukar ta en sväng på verkstadsgolvet ett par timmar. Mm. Så kollar vi lite, är det rent? Verkar folk jobba? Verkar de glada? Efter de här timmarna har vi en rätt bra känsla. Är det översättbart jag kan säga, det kan på din feeling? Hus hos vi, absolut. Titta på huset. Gå ner i källaren, gå på vinden. Titta på isoleringsfrågor, titta på vattenledningar och så vidare. Och så vidare. Och sedan naturligtvis läget. Att nu är det här det gäller, det är inte här. Mm. Och då säger man, varför inte det då? Nej, jag känner det känns rätt. Och i de flesta fallen så funkar det. Sitt inte bara med kostymen på. Ta på arbetsoverallen också. Oh, ja. Vi har sålt och köpt av internationella finanspojkar som inte går in och tittar på de här sakerna. Mm. Jag vill känna och se... Men du har skit under naglarna. Jag är inte rädd för det. Och den dagen har jag det, så jag inte mer längre. Mm. Det är så. Vad ska politikerna göra nu, Erik Paulsson? Studenterna behöver bostäder. Vi blir fler och fler åldringar som behöver bostäder. Det byggs åt helsike för lite. Plan- och bygglagar är för krångliga. Vi är överreglerade. Allt detta. Lös det nu. Nu är du bostadsminister här för fem minuter. Jag är inte bostadsminister. Nu är du för fem minuter. Det viktiga är alltihopa är att försöka och liksom titta på vad behöver vi bygga för det första. Vi kan inte bygga bostäder överallt och kontor överallt, utan vi måste ju bygga där det är störst behov. Har vi väntat för länge, ja, då är det kostsamma att göra det. Mm. Då stiger lite priserna och byggarna liksom får för mycket att göra och då blir det en merkostnad. Och det ska man undvika. Man ska bygga vissa saker i rätt tillfälle och det tänker jag närmast bostäder. Mm. Nu är det rätt kanske att bygga bostäder i 3 år fram. Jag vet inte det. Räntan är ju väldigt låg. Det verkar ju så. Ja. Det verkar så. Men när det går som bäst så är jag mest försiktig. Jag känner en viss oro när det går för bra, för då vet jag att förr eller senare så når vi den här kanten och då går det ut för snabbt. Så är det alltid. Tänker man så, påskyndar man inte då den här utvecklingen? Det är ungefär som när taxichaufförerna börjar jaktsyrå, då ska man lämna börsen. Nej, man påskyndar inte det, men man ska ha respekt för det. Mm. Och när det gäller det här med lagar och regler så har man i alla fall bättrat sig i den här frågan. Vi har ju lättat och man håller ju på, den kommittén som har varit inne och tittar ju på det att inte man ska kunna ligga och klaga på en bostad i Lycksele eller Kiruna som inte jag har berört. Jag kan sitta här i Stockholm och klaga på en byggnation uppe i Kiruna och det tycker jag är fullständigt fel. Mm. Jag ska vara berörd eller ha granne eller så vidare. Då ska jag ha synpunkter på min grannes byggnation. Mm. Men det har varit alldeles för mycket okynnesöverklagande. Mm. Och jag hoppas verkligen att politikerna nu verkligen tar i det. Kan man begära mer av dig och dina kollegor att ni faktiskt går in aktivt? Ni ser, jag menar, studenter i flera städer behöver billiga bostäder. Kan inte lösa det? Det har vi ett ansvar och det ska vi ta. Och vi jobbar och pratar med det om detta också. Mm. Det är ju rätt många nu som bygger hyreslägenheter som inte vill göra det, utan det ska vara bostadsrätter överallt. Mm. Och det är klart att det är inte alla som har råd att sitta i en bostadsrätt.
Och därför lägger vi lite kraft på det nu och försöker hitta billigare läge, billigare lokaler för att därigenom kunna hyra ut så att även de här studenterna får chansen att bo på ett drägligt sätt. Och det kan det hända att du gör avkall på ett kortsiktigt lönsamhetstänk för att faktiskt göra lite samhällsnytta? Det är rätta ordet. Det ska vi göra. Du skulle vilja påstå att du och en del andra faktiskt gör så? Absolut, absolut. Den innersta viljan är att vi ska också medverka till att få ett rikt samhälle för även de som har kanske lite svårare att köpa bostadsrätt. Vad säger andra aktieägare då och hur går ni tillväga? Får ni förståelse för en sån här väg? Det får man. Om man presenterar det på rätt sätt. Jag menar, jag kan ju sitta och spekulera så att säga, men varför kan vi inte se till att hjälpa till? Jag känner mycket för det. Och ju äldre man blir, förståndare blir man. Jag känner det. Mm. Du, vi pratade om Vågdala förut. Ni var ju med och byggde Friends. Mm. Du hamnade i en jävla soppa, rakt uttryckt. Du blev misstänkt för mutbrott. Det var en kommunal tjänsteman som jobbade ganska mycket och som fick lite extra betalt. Och det där blev ju rättegång och väldigt omskrivet. Det är ett tag sedan. Hur tufft var det där? Det var tråkigt. Jättetråkigt. För det var en lite mer politisk debatt som jag trillade in i. Och jag vill inte gå in så djupt i det, bara säga det att alla de som var inblandade var ytterst tråkigt. För vi vann ju till 100%. Mm. Tyvärr så vann inte den personen i fråga som hade lagt ner så mycket jobb, utan han gick ju bort i sjukdom. Mm. Mm. Men hur djupa avtryck satte det här på dig, Erik, personligt? Det är klart att man tog illa vid sig när man visste att man hade ingen som helst... Liksom, man var inte inblandad i någon mutfråga, utan det handlar liksom bara att man utnyttjar en kaffeträff och säger då att vi hade påverkat de här på kaffemöten nere på tennisen i Båstad. Det var ju så horribelt så det kunde vara. Men det var så här, det var en kommunal tjänsteman som gjorde en extra arbetsinsats och du tyckte att det var högst rimligt att han fick betalt för det? Det gjorde vi samtliga i styrelsen. Men att han avrapporterar inte detta på rätt sätt för sin huvudman, och då blev det den här lilla debatten. Vad säger du om tolkningen då att gubbar som är vana att bestämma, till exempel du, ibland blir väl pragmatiska? Olycksfall i arbetet. Och tycker att det här fixar vi utmärkt själva och så kör man. Olycksfall i arbetet kan jag säga. Men så har du väl jobbat egentligen hela ditt liv? Vi har jobbat inte lika publikt. Nej. Men det är omöjligt att undvika att man sitter och diskuterar saker och ting, och det kan uppfattas som att okej, har någon fått ett glas vatten, är det bra, är det en påverkan? Mm. Det räcker ju med ett handslag för en påverkan. Om du är riktigt trevlig så sitter jag här, annars kan jag inte sitta här. Mm. Bara som ett exempel. Mm. Och det kan misstolkas, och det är det som hände här. Mm. Men jag kände vi var vita allihopa, och vi hade ingen som helst anledning att annat än att... Ta den här rättegången, gå igenom den. Det är oerhört lärorikt. Mm. Man skulle gjort det när man var 25, så hade man haft lite nytta av det man lärde sig där. För att, det finns en hel del saker som man behöver lära sig när det gäller det här rättssamhället också. Erik, du har gjort nästan allt man kan i din bransch. Du har ju lyckats, det är väl varje definition ensam så att säga. Hur ser en fortsatt yrkesplanering ut när man just har passerat 70 och är ekonomiskt oberoende 1000 gånger om? Det sista nämner jag lite överdrift 1000 gånger om. Jag kan 100 säga, gånger om då? Jag kan säga så här att så länge jag tycker det här är så roligt som jag gör, och jag då har blivit ensam, och då tycker jag liksom att jag har någonting som jag älskar, det är mitt jobb, och det vill jag fortsätta med så länge jag gör nytta. När jag inte gör nytta så ska jag backa tillbaka. Och det får då min styrelse avgöra. Mm. Du, så här är det. Fastighetsaktierna har stigit. Jag tänkte vi skulle avsluta med ett placeringstips här. Fastighetsaktierna har stigit 24% tror jag på börsen. Bolagen är värderade långt över sitt marknadsvärde, 10-15% i många fall. Och du är orolig för att det här ska fortsätta. Har jag tolkat det rätt? Kan jag svara på det? Mm. Jag tycker jag är orolig när aktier går för fort. Det är aldrig bra. Men jag är medveten om att det har gått väldigt bra. Då följer jag ju marknaden. Men det är inte bra när aktiemarknaden springer för fort. Så ditt svar då slutligen, om jag frågar dig nu. Ska jag köpa fastighetsaktier nu, tycker du? Vad blir det? I rätt företag är det inte fel. Och vilket är rätt företag? Det kan jag inte tala om. För det har jag... Då är det svaret fullständigt meningslöst. Meningslöst.
Jag kan säga så här att jag har inte möjlighet att lämna uppgifter på några fastighetsbolag. Det finns många fina fastighetsbolag i Sverige och i världen. Och, de flesta på börsen är väl ganska kan, bra? Du kan ta fram Dagens Industri så kan du sitta där så talar man om precis vad du ska göra. Mm. Jag är inte expert på detta med aktieplacerande. Jag är mer intresserad av att se till så det jag driver det ska tjäna pengar. Mm. Så att aktiemarknaden tycker om företagen. Och det ska vara rätt människor också som du pratar med. Och jag är kanske fel för jag sitter på så många stolar så jag kan inte svara på det. Du sitter på så många stolar så du kan inte hålla reda på det än. Hur som helst, Erik Pålsson, trevligt att träffas. Hoppas att du fortsätter nu i den där samhällsnyttiga riktningen. Gemensamt. Det tycker jag känns gemensamt. Välkommen till Börsa. Det känns väldigt sunt om du gör det. Vi får väl bevaka Erik Pålsson och se om han går den vägen. Tack för att ni var med i det här samtalet. Mm.